Vi säger hjärtligt Välkomna! Svenskarna rekordfondsparar. Därför tror Jag bjöd in Gustav Sjöholm för att se om vi kan hitta lite tips. och tricks. Det kan, vi. Det, kan vi. vi, det tycker jag vi kan. Det tycker jag, vi, kan. Och jag tänker vi börjar med rekordfondsparande. Just nu uppgår det totala fondkapitalet till 4 643 miljarder. Det är rätt mycket pengar. Det är, det är rätt mycket pengar. Det är en hissnande siffra. Ja. Eh, och bara uppgången senast eh, kvartalet eller senaste månaden har ju varit eh, har ju bidragit. Bra. Den har ju bidragit. Det blir så här mycket. Det bör ju sägas då att det här är ju det totala fondsparandet i Sverige. Både inom eh, PPM och även det privata det... Eller privata fondsparandet. Men jag tänker så här, det man vill veta nu är ju vad är det svenskarna gör då? Vad är det de fondsparar i? Så att, eh, walk me through it. Absolut. Just för april så nettosparar svenskar i aktiefonder ja. och långa räntefonder. Det vill säga räntefonder som har löpt till över ett år, mellan ett och tre år. Just det. Och när man köper aktiefonder så köper man globalfonder framför allt. Och man dumpar eller drar ner på Sverigefonder. Och det är en trend vi har sett hela förra året. Ja. Då drog man ner på Sverigefonds andelen i portföljen och köpte globalfonder. Men Så att aktiefonder är fortfarande populärt? Ja. Om Det är nu i april, men om vi kollar senårsskiftet mm. så har det inte varit sånt toksparande i aktiefonder ändå. Nej. För du, vi ser ju även här på bilden att fondsparandet i april var 7,7 miljarder men totalt sen 9,2. Så det är ju i princip hela fondsparandet nu i april. Och då börjar jag fundera lite, är det nu efter en uppgång man hoppar på tåget? I, i, i april såg vi det. Ja. Eh, det var ett väldigt starkt första kvartal. Eh, och under april, så det var ju den bästa börsmånaden, alltså bästa börsaprilen sedan 2009. Ja. Och då var man sugen på att hoppa på talet till högre risk igen. Och då hoppade man in i aktiefonder. Men då, återigen, framförallt i globalfonder. Ja. Så även om, man inte, även om man hoppar på tåget så kanske man sätter sig i vagn fyra istället för vagn Just ett. Det. det är lite bredare än bara Sverigefonder, för det är ju svenska börsen vi lite refererar till nu. Men eh, ändå intressant. Korta räntefonder har man ju lassat av både i april men också mm. hela vägen sedan årsskiftet. Mm. Eh, man, man vill inte sitta så säkert. Nu har vi ju ett låg ränteläge som har börjat stiga mm. och, och det gör ju det ganska tufft för räntefonderna. Mm. Eh, och Är det lite så spararna resonerar eller vad, vad tror du? Eh, allt beror ju såklart när man ska ha sina pengar ja. först och främst. Men jag tror man resonerar som så att man vill ha en krockkudde. Ja. Eh, det är knappt någon, knappt ens du, som vet vad marknaden är på väg. Och då vill man köpa sig en lite större krockkudde än man hade tidigare. Eh, så man väljer att köpa aktiefonder till en viss del, lite mer än tidigare månader. Ja. Men samtidigt så har man kvar den här räntefondsdelen ja. som en krockkudde ja. inför framtida... Och framförallt långa nedgång. räntefonder är det man växlar över till där det finns lite mer avkastningspotential. Ja ah, men visst. visst. Mm. Eh, och jag menar, man köper lite blandfonder också så man försöker få in ränta och ränteexponering på, på lite olika sätt här. Ja. Eh, men en, en rolig grej också med, med aktiefonder är att man köper branschfonder. Det spelar nästan ingen roll om det går upp eller ner. Nej, men jag tänkte vi, ska, vi ska kika på ah. just specifikt de olika fond, aktiefondkategorierna. Mm. För det här framgick ju också i er rapport från Fondbolagens mm. Förening. Eh, och lite som du nämnde där så är ju globalfonder Nettosparet under april är 6000. Mm. Uh, nej 6 miljarder blir det då för det är 6000 miljoner kronor. Yes. Så det är globalfonder som är by far det mest populära man köper och det ser man ju även om man kollar sen årsskiftet. Ah. Och sen ska man då komma ihåg att en, en globalfond har ju en stor exponering mot USA. Ja. Så menar, även om nettosparandet i Nordamerikafonder som vi ser här inte var så högt och fondförmögenheten är relativt liten i Nordamerikafonder ja så är en stor del av global fondförmögenheten exponerad mot USA. De får den exponeringen där Man får den exponeringen. Men annars är Asien också ganska utstickande i alla fall mm. i nettosparandet. Förmögenheten mm. är inte så jättestor, den ligger på dryga 57 mm. miljarder. Mm. Men man lassar på en hel miljard under april. Ex exakt. Så Asien sticker ut. Och det här är ju än mer intressant nu med de här eskalerande handelskonflikterna mm. mellan USA och Kina. Mm. Ja, man kan kalla det konflikt eller krig eller mm. bara liksom förhandling. Men det pågår ju någonting där och tullarna är på väg uppåt. har börjat stiga. Mm. Men ändå också ser man ju potential i Asien. Så, så verkar det vara. Ja. Eh, och som du säger, även om fondförmögenheten är relativt liten i både Asienfonder och Kina och Indienfonder så är det ett positivt nettosparande. Ja. Och det har vi inte sett eh, på ett tag. Så man börjar leta sig mot Asien igen och sen som vi nämnde nyss här så, så, så stegar man in i branschfonder. Mm. Och på helårsbasis 2019 så är branschfonder näst populärast av aktiefonder. Alltså efter globalfonder, som man tankar ah. på 7 miljarder i branschfonder. Vad är branschfonder? Det är lite varierande branscher. Ah. Det är nischade fonder som har antingen läkemedel eller teknik eller någonting sånt? Exakt, och en, en kvalificerad gissning skulle ju vara då att man går in i konjunkturokänsliga branscher. Ah. Läkemedelsbranschen exempelvis då. Mm. Men det vet vi inte, det har vi inte siffror på. Okay. Men det, är en, det tror jag är en kvalificerad gissning, gissning. Vad är det man lassar av då? Vad är det man inte vill ha som fondsparare? Aktiefondssparare? Eh, eh, Sverigefonder. Visserligen nysparar man, nettosparar man en del här i april i Sverigefonder faktiskt. Men det är, det är ett undantag som bekräftar regeln. Ja. Eh, det har varit ett uttag i Sverigefonder under hela förra året och hittills i år på, på 4,5 miljard. Så det gillar man inte och man gillar inte heller Norden. Man lastar av Norden ja. och man gillar inte heller Europa. Så allt som är runt omkring inom några mils radie det, det puttar man bort ja. och så söker man sig längre bort eh, för att få bättre då Exponering. Den är ju ändå intressant. Det är Europa, Norden och Sverige som man ratar. Mm. Uh, och, och framförallt söker en riskspridning utomlands. Det har ju gynnat sig med den fallande och svaga kronan. Mm. Uh, och det tycks ju vara så att fondspararna ser fortsatt potential i det perspektivet. Absolut! Och sen vet man ju inte riktigt vad som är hönan och ägget. Det kan vara så att den svaga kronan gör att man säljer av Sverigefonder. Ja. Eller att man ser det som att den kommer vara så, så framöver också. Ja. Eh, det trenden har ju pågått sedan årsskiftet. Ja. Alltså sedan förra året. Sedan alltså, jag jag förra året till och med. Så ja. Att... Ja. Den är tydlig. Man gillar inte Sverigefonder för tillfället. Bra! Otroligt intressant att, att se hur fondspararna gör. Vi alla är ju fondsparare, vare sig vi vill eller inte, via pensionssystemen. Så att det här är ju otroligt viktigt att hålla koll på. Och det är alltid lite extra kul också och se vad alla andra gör och se om man avviker. Ex exakt. Eller om man är med i flocken. Ex är du det? Är du med i flocken? Jag är väldigt mycket med i flocken. Jag har också väldigt mycket globalfonder ja. när jag fondsparar. Men jag gillar aktier, eh, eller Sverige när det kommer till aktier. Ja. Så att, eh, Men fondsparandet, då är jag också väldigt global. Så att, ja, jag, jag tillhör. Och jag tror ju också på det. Eh, sen kan det ju vara värt som du säger där med att USA är ungefär hälften, mm. kanske lite mer i många mm. fall, av globalfonderna. Så att, mm. väl värt att komplettera med. Typ Asien. Så mm. du verkligen får en global, global fond. Det röstar jag för. Och jag menar, bara för att ta en liten sån där innan vi avslutar. Eh, valet i Indien, det är snart klart. Ja. Och om han fortsätter som premiärminister då tror ju nästan alla att börsen kommer fortsätta uppåt i Indien. Ja. Eh, så det kan vara ett, en, en köprekommendation ja. som jag inte får ge, men som men, man kan ge ändå. En tillväxtmarknad åtminstone som har potential. Yes. Otroligt intressant. Gustav, stort tack för att du kunde medverka och dela med dig av lite tips och tricks hur fondsparandet går i Sverige. Vi har all anledning att följa upp det här framöver. Yes. Jag säger ett stort tack och sen har man frågor och funderingar, skjut in dem i kommentarsfältet så tar vi ju den fortsatta diskussionen därifrån. Och med det säger vi tack så mycket och lycka till med fondsparandet. Tackar!